Hej! I denna videon så vill jag prata lite om mitt favoritkoncept inom programmering, vilket är funktioner eller metoder som de också kallas för. Metoder har vi använt oss av hittills i våran kod ganska mycket faktiskt, utan att kanske för den delen tänka på det. Om vi tittar på Casino-projektet ifrån föregående video så kan vi se att vi har ju haft main-funktionen och den har alltid funnits med i alla våra projekt egentligen. Main-funktionen är en funktion. Men det finns också andra funktioner som inte är lika tydliga. Printline till exempel. Det är också en funktion som vi har använt oss av jättemycket. Och när vi använder oss av scanner så kan vi se att scan.nextInt, det är också en funktion som används. Så de här funktionerna, de är ju skrivna av andra människor. Vi använder oss av dem när vi vill skriva ut eller ta emot text ifrån tangentbordet. I den här videon så kommer vi lära oss hur vi skapar våra egna funktioner. Men kort förklarat, en funktion är återigen som en mapp som innehåller den koden som vi vill att den ska innehålla. Och efter vi har skrivit en funktion och gett funktionen den koden som vi vill att den ska ha, då kan vi anropa funktionen när vi vill ha tillgång till innehållet i funktionen. Så det är kanske lite mycket där, men låt oss visa vad jag menar. Jag väljer här att skapa ett nytt projekt i exempelövningar. Så jag skapar en ny klass här. Funktioner, exempel. Vi behöver main-funktionen som alltid. Och sen kan vi starta. Så en funktion kommer med en del steg. Det första steget som man brukar ha, det är public. Och public säger till att den här funktionen är öppen för många olika klasser att se och använda sig av. Det finns en sak som heter private och private gör att den här funktionen är endast tillgänglig ifrån den här klassen som heter funktioner exempel. Men ni behöver inte bry er om det så mycket utan skriv bara public framför era funktioner. Nästa steg i funktionen är om den ska vara statisk eller inte. Så eftersom vi har en funktion här som är main, static void main, så kommer vår första funktion här också att vara static. Och static är ett helt kapitel i sig själv, så jag kommer att gå igenom det senare, men jag pausar med det just nu. Därefter kommer kodordet void och funktioner kan returnera saker, alltså de kan ge en saker. Men jag kommer inte gå igenom det heller. Det enda ni behöver veta just nu är att public static void, det behöver vi skriva framför funktionen. Funktioner är lite som maskiner. De gör några specifika saker och ibland så kan man stoppa in saker till en funktion. Tänk er att vi har en kakmaskin som bakar, eller en tårtmaskin som bakar tårtor. För att maskinen ska kunna baka tårtor så måste vi ge den ägg och mjöl och socker och alltså alla ingredienser till en tårta. Och när maskinen har fått ingredienserna så blandar maskinen ingredienserna och knådar ingredienserna och spottar ut eller returnerar en tårta. Och det är det som det här void eller också detta här string args innanför funktionens huvud betyder eller står för. Men det är lite mer avancerat användning av funktioner som vi inte bryr oss om just nu. Så det enda ni behöver veta är skriv public static void. Sen kommer det som ni behöver känna till och det är namnet på funktionen. Och namnet på funktionen ska vara beskrivande. Och med beskrivande så menar jag att namnet på funktionen ska berätta vad funktionen gör för någonting. Så public static void, skriv ut veckodagarna.
det är en väldigt beskrivande namn på vad funktionen kommer att göra. Därefter kommer huvudet eller de två parenteserna. Här innanför parenteserna kan man göra en del saker. Vi kommer inte bry oss om det just nu. Och sedan kommer måsvingarna. Så här har jag skapat min första funktion. Och syftet med den här funktionen är att den ska skriva ut veckodagarna. Och då behöver vi system.out.print inuti funktionen. Och sedan så skriver vi veckodagarna. Så då behöver vi 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sen kommer tisdag. Sen kommer onsdag. Sen kommer torsdag. Fredag. Lördag. Och sen kommer söndag. Så detta är ju alla veckorna i, eller alla dagarna i veckan. Och om vi kör våran kod just nu, då kommer vi se att vi får ingenting. För att en funktion ska göra sin kod så måste vi anropa eller kalla på funktionen. Och man kallar på en funktion på samma sätt som man skulle kalla på en människa genom dess namn. Så vi säger skriv ut veckodagarna följt av huvudet eller parenteser och semikolon. Varje gång man ser två parenteser, en parentes till vänster och en till höger, då vet man att man arbetar med en funktion. Om jag nu kallar på samma kod, då kan vi se att de olika veckodagarna skrivs ut här nere för att funktionen, det som funktionen gör är att main-funktionen börjar och sedan så gör vi ett anrop till skriv ut veckodagarna-funktionen. Som gör att vi egentligen från rad 3 hoppar till rad 5. Som i sedan går, sin tur går in på rad 6. Och nu är vi inuti funktionen och sen utförs de här raderna som är funktionen. Som funktionen har i sig. Och det fina med såna här funktioner, det är att man kan anropa funktionerna hur många gånger som helst. Så nu kan vi se att måndag till söndag skrivs ut en gång. Två gånger. Tre gånger. Och fyra gånger. Och då kan vi se här att det har det gjort för att vi har fyra stycken anrop här. Och ytterligare en sak är att man kan kombinera detta med till exempel while-loopar eller if-satser eller vad som helst. Så om vi säger while och så skapar vi en liten räknare. Och så säger vi while counter är lika med eller är mindre än 5. Så säger vi att counter blir ett större och sen kallar vi på funktionen. Då kommer vi att utföra funktionen 5 gånger. För att while-loopen kommer att titta på det här conditionet och öka och kalla på funktionen. Jag vill bara visa hur man kan kombinera funktioners anrop till saker som vi har jobbat med tidigare. Men funktioner är ganska simpla. Public static void behöver ni göra här i början. Sedan ett namn på funktionen. Sedan lägger ni den koden som ni vill ha i funktionen. Och sedan behöver man inte se all den här koden utan man kan trycka på det här minuset. Och så fort vi vill ha tillgång till alla veckodagarna så är det bara för oss att anropa funktionen. Som i sin tur då innehåller den koden som vi vill ha. Och det är egentligen allting för funktioner just nu. Vi kommer använda oss av funktioner hela tiden senare. Men det var allt för den här videon. Tack så mycket. Hej då.